trubban som du gör, eller lyfter upp den, ja, som du ja, gör. Just det. Ja, och så lägger och sen tar så. Ja. Alltså så här egentligen som klubbhuvud, det vet du kanske, du har sett bilder av dig själv, så klubbhuvud pekar här. Ja. Det är många som säger så här att det kanske, just nu står den ju väldigt bra, men ibland har jag sett att den är både hit och dit. Man vet egentligen, du snor förmodligen oftare till vänster än till höger. Mm, ja. Och det beror på klubbhuvudets ställning här uppe. Ja. Det är någonting som när man lär sig det här på ett konventionellt sätt många gånger får reda på. Ja. Men det spelar det ingen roll. Nej. En sak så här att vad jag gör här, jag kompenserar två saker. Jag har alltså ett slicegrepp som du ser. Jag har ett väldigt